A nice house. Nice garden. Mycket vackert. Oj då. Nu ska vi se om jag kan komma ner på den här branta stigen här. Nu är det djungeln. Så vi ser ju fyllt utav vackra djungelträd överallt här. Det är underbart. Tänk att få leva här. Önskade om jag hade varit apa. Kunde slinga mig runt på bland alla dessa lianer som finns här. Man kan förstå aporna. Hur de beter sig när de är i djungeln här. Det är flera turister som promenerar runt här. Ja, det är otroligt alltså det här. Att få uppleva det här i alla fall. Att ta med sig. Jag kan tänka mig att man kunde odla det hemma, de här träden. Man får odla tystnat också.